Fortfarande inte 2 dollar. Robin får Eurocup, cool. Robin, tack så mycket för 2 dollar. Tack så mycket för 2 dollar. Robin, det är min staff är full. Alltså, jag håller inte på sånt. Det tror jag inte på. Jag tror inte det va? Akakinne, ja kanske kan jag, inte just nu för nu ska jag ju köra. Hej. Jag tar PS-bilden, den är enklare att ta ifrån. Arnold. Va? Ja, bra. Har du klippt dig? Okej, spara bild som... OJ OJ FUCK FUCK FUCK! Vad är det här, det är inte bra. Han visar Ebbas folk.